Jag fick nästan dit handen. Jag kände också att det bara var tyg där. Ja. Det räckte i ärmen. Ja, det jag såg liksom att jag lyfte upp den lite grann. Ja, ja, ja. Bra! Den lätt! Armhålan är dumt, jag har hört. Jättebra. Ja då. Jag har hört något liknande. Där måste jag förutsätta att det blir armhålan. Jag vet inte om det är. Jag ska åka och låta se handbrott. Nej. Okej. Vi såg att vi skulle bära armhålan. Ja, det var så. Där! Jag tänkte, mitt mål är att det inte är så min som kan få tog på det. Åh, den är nere! Åh, nej! Det har så stor fan. Ja, det är det. Thank you.
Jag lånar din dolk. Ja, håll! Nej. Klockan 2 minuter i, så att kör ett varv ut, sen är det klart för dagen. Nej, den där. Han ska ge lite här.
Längs. Bra ben. Okej, vi kör alla mot alla. Jag tror inte det var så nära dig. Men vi kör in på först och sen får vi köra ner nästa. Nej, gå alla på här. Det är jag för. Var det en truell? Okej, då hörde min ner helt plötsligt. Well, we seem to have ourselves a nice Italian standoff here, boys. Inte Mexican, utan Italian. Ja, men precis. Nej, inte det. Du måste ha ett en breath. Bra, jag sprang in den där. Du fick ett stöt i halsen förut också som du inte tog, så det kanske jämnar ut sig. Huh?